Hallå där, smult och musselid och hjärtligt välkomna till fredagsmys! Idag... It's bashi time! Yeah, I wanna be the bashi. Som är, jag vet inte, antar att det är någon form av uppföljare på I wanna be the guy. Som jag typ bara har testat kontrollerna på. Till och med nu. Så då kör vi väl. Okej. Okay. Så jag har bara typ gått igenom något form av tutorial. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. What? Här. It's bashi time. Oh, jävla. Okej. Okay. Vi provar där igen. Vad fan dog jag av det då? It's bashi time. Okej. Okay. Fan, det där var ju svårt. It's bashi time. Fan, men vad dör jag? Jag fattar, jag träffar väl ingenting. Jag ser inte att jag träffar någonting. Den såg jag att jag träffade. Ja, men det, jag tycker inte jag träffar den där. Men det är... Jag kom bort hit en annan gång. Okej, okay, what the hell. Okej. Okay. Nu ska vi se. Okej. Okay. Så jag måste antagligen hoppa upp. Aj, men. God damn it. Aj, hoppade fukt. Change your character. Aj, som fan. Ett F3. F3. Okej, okay, jag har inte gjort någon online license tydligen. Name. Ender. Custom character. Åh, jag får välja jättemånga, vad roligt! Vem ska vi ha? Och Nyan Cat vill vi ha väl? Jag är Super Meat Boy. Vi tar Nyan Cat. Vart tar vi dig då? Vad fan kallas du då? Meow. Ja, Nyan Cat. Custom character. Eller? Vi gör sådär. Pedobär. Ja, vad grymt roligt är det. Jag tar Bob. Bobben. Klar, jag kan ta det. Alltså, jag fattar inte riktigt. Jag ser inte Battletoad, men Butthead, Catman. It's bashi time. Okej, okay, jag fick inte röra den som Bob. What the fuck? Va? Vänta, har jag sparat när jag dör? Men, hur ska jag göra då? Hur ska jag gå vidare och spara när jag dör? Men vad gör jag då då? Vad gör jag då? Det är okej. Roligt och gullig han är. God fucking shit fuck. Okej, okay, inte där. Men alltså allvarligt, jag står ju fan inte ens. Men gnaget också. Fan i helvete. Okej, okay, men vad fan dör jag av? Jävla fan. Okej, okay, nu är jag väl inte. Nej, tack där. Okej, okay. Bara vänta på det för det. Så. Men fan. Men vad får jag inte skjuta för nu förresten? Det är för att jag håller. Så. Okej, okay, han teleporterade sig till mig den här gången. Tänkte jag försöka skjuta på honom. Ja. God damn it!
Jag kommer fan förbi första skärmhelvetet. Alltså jag kan få inte ens röra väggen, vilket gör, men det är fan, ja det är klart visst, det är väl klassiska regler, typ allt du rör dör av, men fitt! Det var lite svåra vi hade knappt med kanske. Men, gah! Som maten heter i. Finns det ingen save point här inne eller? Så jag slipper springa ut den här jävla biten varje gång. Nej. Så jag måste ju. Alltså det är fan ett absurt. Vad fan. It's bash it time. Men fan. It's bash it time. Okej. Fan. Jag glömde bort att de dödade mig när jag kom. Men hur fan ska jag komma förbi här då? It's bashy time. Right, stop. Bashy time. Ja, vi testar den här bara för skojs skull då. Nästa, det var längst jag kommit där hittills. It's bashy time. Men vad fan dör jag av? Men vad dör jag av? It's bashy time. Men vad fan dör jag av? Oh, nu fick jag inte gå in i dig bara för det eller? Vad fan får jag inte gå in i pingvinhelvetet ibland? Ja, vad fan dör jag av? Jag är helt vansinnig. Vänta lite, kan jag inte. Men vad dör jag av? Jag tror jag vet vad jag dog av. Jag dör av. Kolla nu, jag såg, kolla nu. Muspekaren, fan, homing, kolla. Kolla. Varför har inte jag sett det här innan? Herre jävlar. Det roliga är som typ har spelat spelet innan kommer sitta asgarv åt mig nu bara för att jag dör av muspekaren hela tiden. Fan. Yes. Yes. Progress. Jaha. And then fan ska jag då? Nu startar jag dig. What the hell? Vänta lite. Kan jag ta så? Men jag var inte meningen. Vad gör de där grejen då? Det undrar jag verkligen. Nästan jag glömde bort att hoppa. Eller tyckte på fel knapp rättare sagt. Nej. It's bashy time. Yes. Nej, testar vi här borta igen då. Nej, för tidig. Okej, okay. Jag bara testade väl. Jag kunde komma undan, men det gick inte. Okej, okay, jag måste hoppa tidigare. Så fort de börjar typ åka uppåt måste jag hoppa, tror jag. 71 deaths. Fan, där var jag väl inte för tidig ändå, eller? God damn it. Men! God jävla fan. Men!
Men... Helvete. Här har jag haft en spårpunkt här inne liksom, så jag slipper då. Vilken är väggen? Yes! Okej, kanske inte hoppa där. Not a selfie. Jag har slått mitt rekord i alla fall hur långt jag har kommit. Fan. It's spashy time. Undrar vad klockan är, så är klockan är borset tydligen. Right, stop. It's spashy time. Men ja, fan att jag inte skulle lära mig det jävla hoppet än. Kan man ju undra varför det ska vara så svårt. God helvete. Okej, någon som kommer ihåg en gång i tiden jag spelade, vet du, ett spel som heter Ultimate Super Mario Brothers 3. Mm, det här är värre. Yes! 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 Save! Ja! Ja, jag klarade den själv! Okej, okej. Lite Mega Man-varning här. Fan, nej, det skulle jag inte gjort så. Fan. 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 It's bashy time. God fucking hell, lite. Fan. Fan. Nästan. Nej! Vilket högt nej det var där. Jag ber om ursäkt för detta öronbedövande äcklighet. Fan. It's bashy time. Vad fan är borsig kan man undra då? Jag vet inte om den är jävla enklare gen... Wow! Jag fastnade i blocket. Jag är chockad över att jag inte dog utav det faktiskt. Fan. Jag blir för aggressiv där på sista hoppet för jag blir orolig för att jag ska ramla ner. Fan, what the hell? Jag upptäckte att karaktären pratade när man dör. Men det var väl ändå fan inte fel, eller? Men varför det? Jag kan inte dubbelhoppa där alltid, jag vet inte vad jag gör för fel. Bö. Yes! Jag måste verkligen vara snabb ut här. Men nu ska jag komma förbi dig då, ditt jävla rövhål. Fyra boom boom sitt vattenfall. Jag tror jag har hittat någonting som slår det. Men det är samtidigt, det är så jävla kul. Jag älskar såna här grejer, men fan i helvete vad svårt det är. Fält. Men varför kan jag inte dubbelhoppa ibland? Jag fattar inte. Ja, jag har faktiskt klarat I Wanna Be The Guy, men det var fan länge sedan. Kontrollen känns absolut inte samma på det här spelet. Helt svara annorlunda på något sätt. Fan. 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 It's bashy time. Nu ska vi bara komma på att vi ska lösa den här jäveln också. Fan. Det är liksom jag kommer in dit på ett av 10 försök max typ. I blocket såklart. Att jag inte dör, jag fattar inte varför jag inte dör av det. Jag dör av allting annat, varför dör du?
Okej. Let's think det här through. Okej, jag kanske kan gå så som jag har tänkt. Första början där. Fan. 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 Okej. Det verkar som att... Fan, fel knapp! Fan. Kom igen nu. Lite progress att göra på den här skärmen så jag inte dör hela jävla tiden, eller? Fan! Fan. Fan. It's bashi time. Oh yeah. Fan. Fan. Okej. Fan, det var väl inte över kanten då eller gnaget också. Fan! Okej, så det verkar som att plattformen hinner försvinna under mig ibland. Det är därför jag inte kan dubbelhoppa. Nej, jag gör det fel. Jag har rätt tanke tror jag, men jag ska försöka någon gång att hoppa in direkt när jag kommer in också. Fan. Men kan jag inte få lära mig den här skärmen någon gång eller? Det går ju, ja, det går bättre med det. Fan, nej, det där går inte. Jag måste lura ut honom på något sätt. Fan. Två. Tre. Ska försöka fyra. Fem. Eller hur räknar jag nu? Fem, sex. Jag vet inte om jag hoppar över en siffra eller inte. Så där, okej. Kolla, där fick jag ut honom. Fast nu var jag bara inte beredd på att det skulle gå så bra så att jag dog. Okej. Fan, jag vet inte om jag träffar honom ens. Fan, en... Åh, jag älskar bubble, bubble. Åh, fan! Fan. Vet du vad klockan är? Det är borsetid. Fan! Jag tar ett tag och vänner sig kontrollerar på sådana spel också. Man, till slut så vet man exakt hur man ska lösa varje situation. Så är det början är så jävla svårt. Okej. Okay. It's bashi time. Fan, jag var för långsam. För tidig. Bra. Okay. Fan. Jag får inte ut honom på samma sätt nu som jag fick förut. Jag vet inte riktigt vad jag gör för fel. Fan. Men fan! Men för i helvete, jävla triviala jävla saker jag dör till ibland. Så där, nu är vi inne på dig igen, som det är faktiskt okej att dö till än så länge. It's bashi time. Man. Fan. Fan. Vad ofta gör det lilla jävla misstaget att hoppa bara rakt in i fitta. Jag fattar inte varför det är så svårt. Jag klarat den skärmen så många gånger nu. Fan, jag hinner ju inte skjuta ens. Fan. Trivialskärmen har blivit ännu mer omöjlig. Så. Okej. Okay. Ja, men vad dog jag av?
Nej, okej, han går inte att döda. Det var ju bra att jag visste innan, menar jag. Jaha. Så då måste jag... Men bara för i helvete. Okej, jag tror jag vet att jag ska lösa det. Men det går ju inte om jag inte ens får stå på kanten utan han ska döda mig. It's budget time. Okej. Så han måste komma hit bort och så måste jag lura bort honom hit. Så... Fan. It's budget time. It's budget time. Damn it. Lol. Fan, jag måste få någon annan är på väg bortåt. Kan inte han dö på spiken för som jag gör? Hade det då varit väldigt enkelt den här skärmen. Han fastnar i skärm eller i en stenblock. Fan. It's budget time. Men god fuck shit helvete. Men fan. Helvete. Men alltså vad fan är det så svårt att få ordning på det sista hoppet där? Jag fattar inte. Så det är väl inte så jävla svårt att hålla. Nej, jag klarat nästan. Jävlar vad nervös jag var där. Jag blev helt, fick panik bara för att jag var så nervös att jag skulle klara det. Jag blir så här alldeles uppspelt. Men fan. Kom igen. Alltså jag vill inte ens tänka mig hur svåra bossarna kommer bli. Fan. Och nu undrar vilken svårighetsgrad som går att köra på moderate eller något sånt där. På bonden. De har gått sånt där, tror jag. Men. Kom igen. Fan. Sådär, okej. Okay. Vet vi att det går att döda bort dig. Fan. Fan, jag glömde bort mig själv. Jag skulle göra det här. Alltså, hit kommer jag utan problem nu, men... Fan, jag kunde inte finta honom. Jag måste få honom att bygga upp momentum, tror jag. Fan, jag känner mig inte nöjd med... Fan, jag skulle vara duktig bit på den här skärmen och sen så dö. Fan. Och den här kom upp, men jag trodde att jag var död så att jag sket i och... It's budget time. Fan! Fan! Fan. Får inte nacken av det här. Jag sitter och spänner mig så jävla mycket. Fitt luder. Okej. Nu vet jag att han kommer kunna följa efter mig också. Men jag var väl fan inte där. Spel eller lite lol. Men hur fan var det jag gjorde innan då? Fan. Förbannat. It's bashing by him. Gnorgen. Fan. It's magic. Den personen som har gjort det ska jag jävligt mycket cred för. Fan vad underbart. Det är ju så kul att spela samtidigt som man blir förbannad.
det är så här, det är inte orättvist svårt på något sätt tycker jag. Vilket gör jävligt mycket roligare. Fan, hur gjorde jag innan då? Jag för mig att jag gjorde så där. Där, så måste jag få bort honom. Fan. Jag blev en blodpöl. Alltså har de här karaktärerna olika, alltså olika beroende på vem man väljer typ att spela. Är de typ olika bra? Fan. Olika saker liksom. Så att kanske typ Bob är typ långsammare men kanske har en annan effekt på sina bubblor typ om vapen eller. Det är så jävla så, jag kan inte veta det när jag inte. Fan också. Jag blir alldeles uppspelt där också att jag håller på att klara det. Så bara fuckar jag upp alltihop. Kom igen. Yes! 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 Yes och sparpunkt. Jag bara säger vad nu va. Ja. Fuck you! Ja just det, de här. Jag tror de där replenishar double jumpen va. Ja det gör de. Okej, jag måste vara snabbare. Fan. Fan. Lol. Fan, jag blir för. Fan. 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 Fan! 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 Fan. Fan. Det ser ut som att jag typ bara spelar tillbaka om och om igen. Helvete. Förbannat. Det här var ju apsvårt. So fucking close. Jag vet inte om jag håller med om det, men hopp, hopp, men hopp, hopp, hopp. Fan. Hopp, fan. Hopp, hopp. Men god hell. Fete. Men alltså allvarligt. Där var jag kände som jag hade det, men det hade jag inte ändå. Det blir så uppspelt när jag så nära klarade. Åh, så fucking jävla nära. Nära. Men kom igen. Kom igen. Nej. Känns som jag kan lära mig det här ganska fort. Fan, men allvarligt där borde jag ändå. Fan. Kom igen, kom igen, kom igen. Kom. Fan! Så, men alltså kom igen nu för fan, Filip. Åh. Nej, vad nära jag var! Jag nosade över kanten.
Om han, ja, det är en drake han bodde hos. Där de brukar skjuta ut rök alltid. Yes! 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 Jag går åt höger då, det kan jag. Kan jag hoppa på sköldpaddor? Ja, det kan jag! Vad roligt! Okej, vi testar. Aj. Aj. Okej, han verkar ha på en form av... Nej! Screw you. Okej, vi går hitåt. Antar att jag ska hitåt. Jag får nog vänta på mer sköldpaddor bara. Jag har ingen aning om jag ska komma förbi det på riktigt liksom. Oj, det var Super Mario World ljud och sånt. Okej. Aj, damn it. Nej, det är för jag måste vänta lite. Tålamod. So fucking close. Nej, jag vet inte riktigt om det var det, men... Jag vet inte om man kan verka som att jag kan tajma hoppet på själv, men jag hoppar upp höger också. Oh, fan. It's bash time. Fan, för... It's bashy time. Hur fan ska jag komma bort ända dit då? Ja, det är intressant. Undrar för jag kan välja Mario som karaktär. Kanske han är bättre på att hoppa på sköldpaddor. Vad vet jag? Någon som såg femdegasnittet när Mario kom och dödade en sköldpadda. Det cracked the crap out. Cracked the crap. Ja, just det. Det var inget. Ja, det var ju inte så jävla begåvat då. Jag fattar inte, ibland verkar som att hoppa skithögt på sköldpaddan, men ingenting. Jag vet inte om man ska klicka. Eller jag vet inte om man ska hoppa, hålla in hoppknappen någonting eller? Ja, det var okej. Det kan nog vara det. Vi testar det igen. Ifall det fungerar. Fan, glömde dubbelhoppa. Men... Snart är det... Men förbannat! Jag kommer dö. Oj. This item will allow you to change the pace of the music. Okej. Okay. Nu måste vi testa. Och muspekan. Home. Kör i slow motion taget nu. Va? Var det ingenting där med bort då? Ska jag hit nu alltså? Ska jag verkligen hit bort? Var det bara det som var där borta? Ja. Men va? Är det bara... Hoppar de verkligen upp just nu på mig? Men kanon. Nej, jag måste vänta. Men kan du dra åt helvete eller? Men fan! It's bash time. Men vad dör jag av ibland? Jag fattar verkligen inte vad jag dör av.
U2. Men han hamnar ju i mark. Men jag glömmer bort att han går ner. Men alltså allvarligt, jag dö är ju inte i någonting. Men hur i helvete ska... Men ibland så håller han ju kvar sig. Fitta. Jag hoppas ni förlåt att jag riskerar min mentala hälsa resten av dagen här. Damn it. Tänkte jag skulle försöka slippa och vänta. Okej, han kan ändra kurs mitt i luften. Ja, men det är ju självklart. Fan, det verkar som att jag kan gå två stycken åt gången. Nej! Yes! Ingen save punkt, nej. Varför dör jag för i helvete?